Det är slut vilken sekund som helst. Jobba på.
Jobba på Mogli, kom igen, bra jobbat. Det är ingen tid kvar. Den har gått nu snart, när som helst är det time. Jobba in den, snyggt Mogli. Låt han inte förlora krokarna. In med kroken, in med höger kroken. In med höger kroken. That time.